Sluta tafsa på mig. Jag tafsar inte. Lite, jag blir generad. Jag smeker. Du gör så här. Jag får känna på din tutt så får du känna på min tutt. Nej. Jag vill inte känna på dina rattar. Jo. Jag får känna på en. Dina chips-tuttar. Jag får känna på en. Nej.